hem är kanske lite bredare än bara innanför de 4 väggarna var man sover. Jag kan känna mig hemma mitt ute på vattnet eller på någon liten kobbe, mitt i skogen eller mitt i natten, mitt i en stad. För mig började då, när jag var en liten pojke, skissa något smått på ett papper. Och mina föräldrar har genusett, vi lagar den. Vi bygger den tillsammans. Efter den upplevelsen så har jag bara velat skapa svårare och större saker. Det är jättelätt att göra något invecklat, men att göra något simpelt är jättesvårt. För mig som designer är det otroligt viktigt att de sakerna som jag skapar faktiskt har ett långt liv, håller, du kan reparera dem, de är på ett sätt tidlösa. Men också så att till slut så kan du också bara spjälka upp dem och återanvända dem. Det var roligt att hitta också många möbler som var gjort helt massivt trä eller väldigt naturliga färger. Och det var de som jag valde för att skapa mitt rum. De är otroligt viktiga, de här dagsturerna jag tar ut, för att en dagstur kan bryta vardagens kanske monotona rutin. När jag sitter i kajaken och paddlar på vattnet så det är jättepersonligt. Det känns som att du är en del av havet för en stund. Alla andra tankar bara glider bort och det är bara du och havet. De flesta av mina bästa idéer kommer då när jag kan bryta loss från vardagen. Jag försöker tolka något, hitta en ny vinkel eller ett nytt perspektiv för att se på något. Och det tar tid att hitta en mer simpel lösning. Sen när jag slutligen kommer tillbaka från de här dagsturerna så jag kommer hem med en otrolig lugn och ro. Och till och med kanske ett nytt sätt att se på saker.